Hjelm och Evan Bouchard. Och Bouchard in framför mål, skottet i stolpen och Lundberg har blockerat sen. Första nätkänning för något av lagen, då ska det bli Evan Bouchard lägger in för en styrning på returen nu då för Vejdemo. Lundberg med paraden. Johannes Nilsson som har åkt till båset kommer tillbaka här. Här finns Evan Bouchard som sätter i mål. Ja, det kommer till sist ett ledningsmål med 1.06 kvar av den här tredje perioden. Evan Bouchard. Och det är väl SSK som har knackat på mest här för ett ledningsmål i den tredje perioden. Och till slut ser det utdelning. Han har mötet med Västervik när man har vunnit efter straffläggning. Han ska sin sida. Två raka förluster och det kommer ju allt närmare den tredje. Då Bouchard skjuter sitt andra mål sedan ankomsten till Södertälje och till HockeyAllsvenskan. Han gjort så här långt. Bouchard, Olesen. Väljer att skjuta och returen och det är inte målande kanske han. För Mora. Och här då. Oh, vad bra de spelar. Södertälje. Fan in det där. Nej. Skibacken. Som räddar upp den pucken också. Skickar den vidare. Här kommer nästa chans för Södertälje. Och pucken tar en lite märklig väg. Skibacken. Räddar upp den pucken också, skickar den vidare. Här kommer nästa chans för Södertälje. Och pucken tar en lite märk. Ja, Bouchard, kan det bli en 2-mot-1 situation. Öppning i mitten för Heikkinen. Och det är väldigt nära. Bouchard. Så kommer nästa skott och då är det mål. Det är 3-1 för Södertälje. Då hade han siktat in sig Ludvig Blomstrand och han gör sitt andra mål för säsongen. Och Södertälje får utdelning i spel 5-3. Nu på blå linjen, men Norberg han valde den trånga ytan istället. Bouchard. Och så kommer skottläge och en retur. Ja, det är en bra räddning av Åhman. Spelar på Hjelms position. Har han så bra skott och här smäller han till. 3-1 i numerärt överläge. Evan Bouchard. Ledarna har pratat om att de vill att han ska skjuta mer. Han har ett bra skott och här smäller han till sitt tredje mål.